välkomna till Spelkult. Idag ska vi visa er hur man spelar Tada. I Tada har man såna här utmaningskort. Och utmaningskorten visar... Och ett barnspel. Det är ett barnspel, precis. Utmaningskorten visar vad man ska bygga för någonting. Ta sina trollkarsgrejer. Så tar du den här, så ska du lägga denna. Så här. Med den. Med den. Och den. Vad är det här? Vad är det här? En bägare. Så det här. En bägare. Det kortet. Precis. Man ska alltså bygga en stapel av sina trollkarsaker. Precis som det här. Mm. På det här kortet så ska kaninen vara osynlig. Och hatten och bägaren ska synas. Då kan man till exempel bygga. Tada! Tada! Så här. Och så säger man då tada. Tada, jag sa tada F före dig. Ja, det gjorde du. Och då fick Milo den här poängen eftersom han sa före mig. Okay. Den som säger och bygger först vinner. Precis. Eller får det kortet. Och den som har flest kort när man slutar. Och det här är ju väldigt många kort. Man måste inte spela alla. Nej. Man kan sluta precis när man vill. Mm. Ska vi testa ett kort igen? Mm. Okej. Okay. Ser alla kortet? Ser du också? Mm. Ja. Tada! Bra! Nej, Milo, kaninen också. Så, Milo, tada! Milo glömde kaninen. Felix var snabbast färdig. Då får jag det kortet. Men... Då får jag ju det kortet också. Ja, för du fixade den förra. Precis. Ska vi försöka igen? Okej. Okay. Jag ska inte syna. Tada! Kan ni berätta, vad är det som är roligt med det här spelet? Att man blir alltid lite stressad när man precis har sett kortet och liksom inte riktigt har sett allting på det och inte riktigt vet vad man ska göra. Mm. Och så liksom bara... Jag blir alltid så, men jag är ändå snabb med det. När jag väl ser kortet. Jag tycker det är helt okej, men... Det är ju inte mitt favoritspel. Det är ju inte dåligt. Nej.